Timrå tisdag klockan 5 i november 67. Det var blåsigt och mörkt och kallt, men i isladan där brann ljusen och där gick ismaskinen varm. Om några timmar var det dags, Brynäs skulle komma upp med Tord Lundström och Tigern och Stig Salming, alltså Börjes brorsa. Det var returmöte för säsongen och Brynäs var lika med krig. Och vi stod där på kortsidan, Thomas, Leppe och jag, med varsin korv. De var ganska dyra, men det glömde vi bort när strimma kom in. Då var det bara glädjeyra. Ja, vi stod där på kortsidan, Thomas, Leppe och jag, med varsin korv. De var ganska dyra, men det glömde vi bort när strimma kom in. Då var det bara glädjeyra. Ni kanske undrar hur det gick i matchen. Ni kanske undrar hur det gick i matchen. Matchen började darrigt med två baklängesmål. Håkan Pettersson åkte ut. Inge Hammarström blev skadad. Ja, då tänkte vi, nu är det slut. Men i början av tredje, ja då hände det något. Brynäs jävlarna skulle få se. Och målen de började komma. 2 minuter kvar stod det 3-3. Då rundar strimma egen kasse och åker ensam upp över hela plan. Och när den satt där i krysset, då stod tiden stilla. Då fanns bara han och jag. Då rundar strimma egen kasse och åker ensam upp över hela plan. Och när den satt där i krysset, då stod tiden stilla. Då fanns bara han och jag.